Skjuta den inte då. Nej, skjut inte! Skjut inte! Nej, men... Banna flera, han kanske lever. Sorry, I will save you, I will save you. Are you dead? The triple ranger! Don't worry! Are you dead? Are you dead? No, please! I'll bandage you. Jag är rädd, han. Har du bandagerat? Har du bandagerat? Oscar, jag gör det. Nej, jag vet inte vad man gör. I'll bandage you, dude. Guys, I'm very bad speaking English. Where are you from? Sån är från liksom. Hey, det är fribrillator ligger. Ja, det är fribrillator. Ja, du får göra åt det. Vi lämnar isen. Jag har ju... Vi lämnar isen så. Ja, gör det. Nej, låt den ligga, låt den ligga. Oskar, låt den ligga. Lol, man kan ju loota honom när han ligger så. Ta alla fläder. Ta hans byxor. Det är som han har lite våldtagen. Han tar av kläderna. Han tar av kläderna. I'm not an understand. I'm very big, bad pig. Very bad pig. Alltså, hur dålig kan man vara? What does it say? Is your screen black or... black or... Are you unconscious? Say, are you unconscious? Are you alive? Are you alive? Hey, it is survivor. More. Stay right there. Stay right there. Stay. Stop. Stop. Lolly, sitta nu. Han lever. Skjut, döda inte. Hey, can you talk to us, please? Hello. Ah, det är ruined. Hey, yeah. Men vad fan ska jag göra? Ska jag sitta? Yeah. Sana. I need help. I need to drink and eat. Okay. Yeah, okay, they are this minute. Yeah. We'll give you some. Give me drink. Please. Yeah, we'll give you dude. Use my burlap. Mata med this medel. Mata. Jag ska befria han då. Nej, mata hey, först. Mata först. Oskar, nej. Mata han åter. Ja. Vi har lagt tillbaka mina handbojor. Kan jag mata med sprayburken eller? We'll give you something to drink now, dude. Kan inte någon hålla koll bara så inte kommer någon? Ja. Jag kollar åt lite olika håll. Jag såg någon springa in här. You got drinking you now. Nej, vänta. Ja, jag tror inte... Ja, jag fick... Jag gav. Is it better now? Is your vision better? En ryssjävel. Hello? Hur gör man så bryter ben ut och dödar? Jag kan inte... Vad fan är du, Oskar? Ja. Men han är redan träffat ett skott, har du sökt efter det? Helvete, Martin! Vad fan sprang du iväg för? Hello, can you talk to us? Jag gick och kollade lite. Jag kollade! Men Oskar, han kanske dör. Får inte göra det, han dör nog då. Jävla nöjt jag sköter, ska jag säga. Nej, men skulle de låta han vara och dö av infektion? Horva! Horva! Do you want to follow us? Come with us, come with us. Ta hans handbojor. Vi fraktar han någonstans. Ja! We will help you after handbojor. Handcuffs. Han är mäktig. Ingen som åker käften mot honom. Ska vara lite synd om det var någon som såg oss nu uppe på... Hey, här är en ryggsäck till honom. Here's a bag for you. Backpack. There's a backpack in the store. Alltså, vi fan vad sjuk. Hey dude, get to the store. There's a backpack for you there. Jag har kollat så att det ligger en pistol i den här nu. I don't understand. There's a backpack. I'm from Russian, I'm... Yeah. But we speak English. I hate your fucking Russian. Your English is so fucking bad. Let's speak Russian instead then. Bush, there are Chris, with the rust. Da. Putin. Putin. Någon som kan någon ryska. Njet. Död. Han har dött. Han dött? Ja. Då han så snabbt då? Han dött. Jag vet att han dött. Det går ju flytta på honom. Men sluta putta jag! Ska hitta bort om man kan om man kan putta på honom så är de inte döda. Gå i lota. Ja, men det kan man göra även fast de lever. Jasså. Ta inte fibrerateran då. Ska vi låta det så väl ligga väl? Fan, vad tog min jävla diskmedel i vägen? Går du bara använda den en gång?
Alltså vi är så jävla dumma, vi står mitt i centrum. Nej men får du avrätta honom eller? Ja men jag har full koll. Jag är törstig igen, vad fan är det här? Vi måste hitta vatten alltså, nu. Alltså ska vi ställa oss på en rad och bara avrätta honom, ett skott var. Kom. Ingen ska ha det till dig. Det är riktigt G-Mac, ready? Stand up, stand up! Avrättning nu, kom! Vi är idiot och stand up, stand up! Can you stand up please, we will help you. Ställ dig på rad, vi ska stå led, det ska vara snyggt gjort. Ställ dig på en led. Alltså kommer ett bak från upp till Sally. Ja men det är ju det. Nära, ställ dig nära. Snabbt, vi kan göra snabbt. No, no, no. Can you stand up please? Han får ligga ner. 1, 2, 3. Rygglyft. Alltså vi är hemska. Men vad är det? Vad var det?